Imorgon invigs det största svenska järnvägsprojektet i modern tid, Botniabanan. Men banan som skulle bli en länk mellan norra och södra Sverige har fått skarp kritik. Och mellan Härnösand och Sundsvall är bussen fortfarande snabbare än tåget. Det här är järnvägsstationen i Härnösand, ny och fin. Men idag fungerar den som en busstation. Och här är drömmen om ett norrländskt snabbtåg till Stockholm långt borta. Det var 10 år. Varför åker du inte tåg då? För det går inga tåg. Jag hoppas på att de kommer i alla fall så småningom. Kungliga invigningen imorgon så läggs. Kommer det bara att gå mellan Umeå och Örnsköldsvik skulle få en bra standard. Men Sundsvall får tåget broms. 5 000 pendlare glömdes bort. 6 miljarder behövs för att rusta upp bara den här sträckan. Alltså det är ju helt osannolikt att det tar längre tid. Och så kan man ju inte ha det. Ändra på det faktum att Botniabanan vare sig söderut eller norrut. I norr söderut är Ådalsbanan halvfärdig. Den sista sträckan, den mellan ja, det sker ju omplanering 2011 till 2021. Vad som händer med jämna mellanrum, det vet vi inte. Just nu finns det man ska sätta sig ner beslutsfattarna då på högre ort och säga så här och titta på det och göra ett nytt omtag, va? Med 5 mil och järnväg som nästan är 7, va?